Okej, jag heter Björn Westerholm. Jag är VD för bolaget MyFC. MyFC står för My Fuel Cell. Thank you. Och betyder My Fuel Cell, alltså bränsleceller. Och det finns en ganska intressant sak här. Den här bilden togs i onsdags i New York, och det är inte Beckham som är där uppe, utan det står här på Nasdaq, det står Home of Game Changers and Innovators. Så att därför är jag så glad här på den här bilden då. Lite grann vem jag är då. Jag har jobbat i high-tech-industrin hela mitt liv. Go-to-market-strategier och financing då. Och så fort man har ett high-tech-bolag som behöver komma ut så brukar jag vara där och nosa. Jag har en bakgrund på bolag som heter Intel. Och jag blev ombedd att tala här idag för att vi har ett speciellt verktyg som vi jobbar med väldigt mycket. Och som har lett oss till att faktiskt till exempel notera oss då på Nasdaq väldigt, väldigt fort. Och lite grann om Intel då. Jag tycker de har en väldigt stark kultur, väldigt innovativa, jobbar mycket med MBO:er, väldigt snabbt företag, och det var här jag lärde mig Weeklys. Och det är vårt fantastiska verktyg. Jätteenkelt och jättesmart. Lite grann om, det kommer lite reklam nu om MyFC, men det är bara för att jag vill sätta in i en ganska komplex värld vad vi håller på med, vilka olika typer av saker vi gör då. Men först och främst så tillverkar vi och utvecklar både bränsle och bränsleceller för en grön värld där ute. Och vi vill kunna skapa grön energi för vem som helst, när som helst. Det är väldigt mycket debatter om bränslecellsbilar, dieselbilar och elbilar idag. Och vi representerar då det tredje steget här, det vill säga bränslecellsbilar som bara släpper ut vatten. Vår vision är i bolaget att ha en absolut nolltolerans till koldioxid framåt. Den här bilden visar lite grann den ganska snabba resa vi har haft de 7 senaste åren. Och egentligen så hittade vi det här bolaget på KTH. Satt några forskare i vitrock och jobbade fram då och experimenterade fram under 20 års tid en speciell bränslecell då, som råkade idag vara världens mest effektiva bränslecell och genererar mest energi generellt sett. Jag har gått ifrån att vara ett bränsleställsföretag till att också äga och utveckla egen bränsle för det här. Väldigt, väldigt viktigt för oss. Vi har 4 fabriker då i Kina, i USA och även i Sverige. Och vi har tillverkat 3 olika produkter, och den tredje produkten släpps nu i december i år. Vår första demoprodukt blev så populär så att den såldes i 10 000 enheter. Och kan se Obama, han kom till Sverige då i september 2013 för att han visste, han skulle inte prata med Putin då, det var ju lite kall på linan där, men han visste att den här powertrackern som just den här produkten heter, man tankar vatten i den och så den skapar elektricitet, att den fanns, han ville se mer utav svensk miljöinnovation. Vi noterar, ja, vi har 5400 aktieägare idag och vi noterar oss förra året på Nasdaq. Vi har tagit in 250 miljoner kronor också. Så då frågar folk, vad gör ni egentligen? Vad är, what's your secret sauce? Och i vårt fall så är det att vi mixar vatten och salt och så kan vi skapa vätgas och därför kan vi då konvertera det till elektricitet. Och det är egentligen grunden i bolaget. Och vad är det som driver då den här the need for power? Och det handlar om mobility, det handlar om att kunna vara free from the wall. Det handlar om att kunna köra en bil ganska långt. Att inte vara beroende av strukturer och system då. Vi har aldrig varit här, vi har suttit på till exempel flygplatser och försökt att trycka i lite mera juice in i våra devices. Men framför allt så handlar det om the connected living. Vi är allihopa slavar under någon slags appkultur då. Vi öppnar dörrarna, vi åker tunnelbana. Vi gör allting med våra telefoner och appar. Och hur kommer det se ut lite grann framåt? Ja, om jag går tillbaka till Intel, där jag jobbade ett antal år,
så säger Intel idag att de har en fortfarande en vision om att Moores lag, vi kan ta det sen om ni inte vet vad det är för något, den kommer att existera ytterligare 10 år. Och det betyder i praktiken för oss slutkonsumenter att vi kommer att ha telefoner och datorer och annat som är 64 gånger kraftfullare om 10 år än vad var idag. Och jag är säker på att vi kommer att som individer att flytta in applikationer och dra nytta av all den här kraften då. Och det skapar en del frågeställningar. Nu ska jag speeda upp lite grann här. Jag vill inte göra reklam för firman direkt, det är inte därför. Den gula linjen ni ser där, det är operatörernas syn på hur datatrafiken kommer öka de närmaste 5 åren. Det är 20 000% mer. Vi har Moores lag som gör den blåa linjen. Och vi har de traditionella batterierna då. De finns kvar på samma nivå som när Sony lanserade litiumjonbatteriet 1994. Det är vad vi har i våra fickor då. Och där skapas ett så kallat power gap, och det här är power gapet som vi då försöker lösa. Och vi löser det här genom att vi har en laddare, vi har ett kort med salt och vatten, och sen så skapar vi energi direkt, grön energi. Vår marknadsstrategi är att gå mot telekomoperatörer, att jobba online, en non-competing omnikanal, en Nespresso business model. Så, här ser produkten ut. Kommer här. Där. När vi börjar jobba med MyFC som ett företag så vill vi vara väldigt snabba, vi vill vara väldigt lean generellt sett. Och vi tror väldigt mycket på att exekvera fort och ha platt organisation. Men någonstans måste vi börja sätta en modell för hur vi ska mäta och utveckla och hur vi ska fördela vårt arbete. Så att det här är ena verktyget vi har, en ambitions, kallar för en test av våra ambitioner om det går att finansiera produkten eller bolaget i slutändan via ett antal olika analyser. Och så kommer vi fram då i den här i fas 5 och så säger vi att det här kommer inte att fungera för att vi kan inte få fram så här mycket pengar i den här tidpunkten för det här. Och då får man naturligtvis iterera här och gå tillbaka. Så det här är den ena processen, det ena verktyget vi gör. Och den här processens utfall genererar då våra mål, den genererar vilka objektiv vi har helt enkelt för att lösa den här uppgiften. När vi har den här modellen och vi har gjort det här så går vi därefter till execution-fas förstås. Och sen här ska det stå measure, measure, measure. Och nu kommer det som man bad mig att prata om här idag, och det är weeklies. Inte direkt high-tech, men det funkar fantastiskt väl för oss. Väldigt, väldigt väl. Och vi mäter våra allas performance i bolaget, eller oss själva helt enkelt, genom att definiera då, beroende på vilken typ av objectives du har, vilka highlights du har, vilka lowlights du har den här veckan, hur ser planen ut, ska vi skruva på planen, och vilka problem finns det. Och typ exempel då i den här sliden så visar vi att den röda projektet där vecka 36, work week 36, går ju väldigt, väldigt bra. Men samtidigt så är ju weekly en form av filter. Så vi vill bara mäta key results. Den här röda kurvan här kanske just den här veckan är det kanske inte är en konstant förändring. Det kanske är någonting som händer bara denna vecka. Men vecka 2 så kan vi se, vecka 37 så kan vi se att den här röda projektet, det verkar faktiskt överperforma här. Då rapporterar vi. Och det här har blivit en balans för hur vi rapporterar både mot styrelser och mot ledningsgrupper och oss själva på olika sätt. Det svarta projektet här, vecka 36, går lite sämre än vad planen är. Men vi rapporterar vecka 37 då. Och det här har blivit då, så att säga, det vi binder upp hela vårt bolag emot. Så vi kan vara väldigt, väldigt flexibla i vår organisation och vem som bär ansvar för vad. Och likväl då för att sprida informationen internt. Och jag visste inte att det här var agilt. Först var någon som sa det till mig. För jag sa att det här är den enda praktiska metoden man kan driva ett ganska avancerat projekt på alla, i alla ledder och nivåer där alla är beroende av ganska mycket information hela tiden. Men framförallt så tycker jag då att
Och det vet jag från alla de bolag jag har lett tidigare, så jag träffar folk på stan efteråt och säger så att jag kör fortfarande mina weeklies. Jag skriver weeklies för mig själv, för att det är ett sätt för mig att strukturera mig själv. Att veta vad jag ska göra. Jag kommer tillbaka på måndagen eller på tisdagen till jobbet i företaget, och jag kan direkt sätta mig in i precis de korrekta och riktiga frågeställningarna jag behöver lösa just nu. Så därför säger jag då att det är ett self-sufficient tool. Men inte bara det. Titta på de olika frågeställningar som finns i ett sånt här företag. Här har vi projekt X, Y, Z, finance, marketing, ERP, facilities och allt vad det nu måste vara. Här lever ju hela bolaget med alla intressenter fram och tillbaka. Så vi har objectives här. Det hade vi från vårt första planeringsverktyg förstås, som vi gör kanske en eller två gånger per år. I övrigt så skapar vi våra key results och objectives och sätter ner dem i Trello. Vi har några andra system också, men vi försöker då vara lite flexibla. Och så bygger vi då en weekly databas helt enkelt, och det gäller både konsulter, och vi har fler konsulter än anställda. Vi har massor med konsulter som jobbar, och de rapporterar också på följande sätt. Den här weekly databasen, just nu tror jag att vi har ungefär 10 000 weekly som ligger i de här systemen, alltså i mailsystemen. Och vi har alltså då dokumenterat vårt bolag i alla de projekt vi driver på den här listan år efter år efter år. Och det är klart att de beskriver ju vad vi gör och hur bolaget utvecklas och var vi går bet någonstans. Det beskriver hur relationen mot leverantörer och annat fungerar och kunder. Och det är klart att vi gör dem monthly såklart. Så de olika grupperna rapporterar tillbaka och gör en större weekly på fredagar. Eller förlåt, när det är dags att göra monthly rapporteringen. Och som ett börsnoterat företag så behöver vi också rapportera strukturerat varje kvartal. I och med att jag har finance, jag har allting här, så kan vi väldigt, väldigt enkelt med ett IR-filter då naturligtvis göra våra quarterlies. Så att det här är liksom basen i hela det informationsflödet hos oss. Och det här tar ner behovet av ytterligare struktur. Och det känns som att vi kan växa väldigt, väldigt mycket mer just på grundval av det här. Och jag har 2 minuter kvar, sista sliden. Jag tror att just det här verktyget Weeklys har gjort att vi har varit väldigt, väldigt snabba och kunna agera och vända väldigt fort. Jag kan berätta om affärsmodellsförändringar där vi började med att integrera våran teknik i Nokia-telefonerna. Vi jobbade med Nokia, med RIM, alltså BlackBerry i Kanada, och med Sony och Ericsson. Vet ni vad gemensamma faktorn mellan de tre företagen är? De finns inte någon mer sedan 7 år tillbaka i tiden. Så att vi flyttade över då till att börja bygga externa devices som finns utanför telefonerna. Men vi är på väg in igen och ska integrera lösningar in mot nya telefonföretag då. Och utan den här typen att vara väldigt, väldigt snabbfotade med ändå väldigt avancerad teknologi, kommer in och kunna konkurrera med de största företagen i batterivärlden. Det har gjort det möjligt. Och naturligtvis då att kunna erbjuda och bygga ett större och bättre företag med där vi är helt self-sufficient igen på bränslesidan, som har varit den absolut mest komplexa sidan att bygga det här bolaget. Och det är någonting vi också har gjort under de här 7 åren. Men den roliga historien här är väl egentligen, och därför jag står här idag, och det är att vi, när vi skulle lista oss på Nasdaq, så man hör ju ibland folk som gör listningar då, gör IPO, så det är månader utav förberedelser, och det är enorma projekt, så hela organisationen står still. Och vi gjorde det på 2 dagar, så jag sa till åt min CFO, för vi har ju all data för DD:n och all listningsfrågeställning som finns innan. Och jag sa till min CFO, don't tell no one att vi har gjort det på 2 dagar. Se ut, gör lite sandbagging, se ut som vi arbetar. Okej, det var det. 13 minuter, 57 sekunder. Någon som har en fråga? Mm.